Vi har idag presenterat budgeten för 2014 i kommunen tillsammans med våra samarbetspartier, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Vi har förhandlat fram en budget som ligger väl i linje med den överenskommelse vi har gjort för mandatperioden. Vi gick in i de här budgetförhandlingarna med en gemensam ambition att se till att använda stadens pengar på ett sätt så att vi skapar riktigt goda förutsättningar för alla Malmöbor samtidigt som vi ser till att skapa stabilare och bättre finanser i staden. Och det gör vi för att skapa en långsiktig hållbar stad. De stora satsningarna handlar om att se till att fler Malmöbor blir självförsörjande. Att få ner antalet Malmöbor som är beroende av försörjningsstöd. Att se till att färre barn växer upp med försörjningsstöd. Det som i daglig tal kallas socialbidrag. Vi vet att det är viktigt att familjen klarar sin försörjning. Vi vet att det skapar bättre villkor för barnen, både i barndomen här och nu, men också förutsättningar för resten av livet. Och vi vet att om vi använder en del av de pengarna som idag betalas ut på försörjningsstöd för att skapa arbetstillfällen, för att se till att Malmöborna är rustade för att ta de jobb som skapas, så är det ett sätt att klokt hushålla med kommunens resurser. De stora satsningarna i budgeten i år är precis som, eller för 2014 är precis som för 2013, satsningar som riktar sig mot förskola och skola. Vi satsar 100 miljoner för att höja kvaliteten i skolan nästa år. Det är riktat till skolorna där man själv ringer in och säger att det här behöver vi jobba med för att lyfta just våra elever. Vi fullföljer en skolsatsning som är riktad mot språk och språkutveckling på ungefär 25 miljoner. Vi har jobbat så här ett par år och vi ser att många Malmöelever behöver utveckla sitt språk. Det handlar om det svenska språket och det handlar om de flerspråkiga eleverna, att de ska få lov att utveckla alla sina språk. Vi har också satsningar inom skolan på lärarna. Vi ansöker om karriärtjänsterna som staten satsar. Och vi satsar mer pengar per lärare än de pengarna vi då hoppas få av staten. För att se till att få ett riktigt effektivt utvecklingsarbete. Samtidigt som en del lärare också får möjlighet att få upp sin lön. Generellt kan man säga att vi har en väldigt stram budgetsituation i Sverige. Arbetslösheten ökar. Anders Borg har skrivit ner prognosen och ser framför sig att arbetslösheten fortsätter att öka i Sverige. Det är ett stort problem i hela landet naturligtvis och det är ett problem i Malmö också. Så att villkoren, de ekonomiska förutsättningarna är tuffa. Vi lägger en ganska stram budget och samtidigt så gör vi väldigt tydliga prioriteringar på att bygga ihop staden socialt och vi satsar på barn och unga.